Så nu har vi tagit oss till Vallentuna, till min pappa. Vi ska städa lite i garaget, hade vi tänkt. Och Kevin ska få se min Nissan. Är du redo? Ja. Se höghusnissan. Garagelack. Där var det sådana skäls. Så far det var här. Nej, man ser inte att lacken är så här apelsinskal om man inte är nära. Ja, nu ser man. Ja. Ja, det är sant. Det är inte så farligt ändå för att vara garagelack. Ja, den är helt okej. Men jag skulle vilja lacka om den ändå. Lagosystemet då. Ja, två nävar inne i alla fall. Kolla, man kan få in ett pålack. Det är ett stort det. Jävla kolaburk. Ja, vi börjar väl städa. Nu har vi städat klart här inne. Mm. Tack till de som var med. Tack. Zoomar in också. Jag gjorde lite nytta. Men nu är det i alla fall rent här. Man får plats med grejer. Och så har vi en Red Bull kyl. Så det är främst. 15 kronor styck. 15 kronor styck. Nu ska vi rulla och lämna Kevin till tåget. Båt i alla fall. 17:22 går tåget. Vilket vart går du då? Jävla. Jävla. Sen har jag där på Sundsvall. Där, 18:22. Det är 17 där här, eller? 17:22. Jag ser, jag har det gått nåt. Där är det. Arlanda upp till Sundsvall igen. 17 det. Det är sant. Nu ska vi lämna Kevin. Vi håller på att leta efter upp hans tåg bara. Jag har ingen aning om man hittar här, men vi ska nog hitta det ändå. Här, Uppsala, Gävle, eller? Nej, hittat tror jag. Jag tror vi ska hitta. Nu är tåget här. Så Kevin åka. Ska sjukan med dig stanna en vecka till? Ja, oh, vi gör så! Då är Kevin på tåget nu. Han hittar sig någon brud som han satte sig bredvid där. Så det blir nog en trevlig resa för honom. Men nu ska jag dra mig hemåt igen så får vi se vad vi tar på. Då var vi vid Ica Maxi nu då. Klockan lite senare på kvällen. Jo, nej, vänta. Vänta, vad fan, vart är det ifrån? Just det är ifrån Torghumor. När de var på gymmet. Vad? Torghumor. Jag hade sett det. Men det är det. Kan ni åka någon gång? Jag får ont i huvudet. Skärp dig! Det är just jag, det är en dröm. Ge fan i knappen! Innaveln! Kan ni lägga av? Jag tror det är trasig. Borde du sätta den här i min nyfurt? Micke, jag har frågan. Ja. Varför ska du bygga fullbord i nyfurt? Okej, okay. Nej. Oh, i backen också. Haha, du har kryckan här. Det är inte på frun här. Vad kör vi? Dra på häng då. Vad är det här? Levono smartphone. Levono? Det här är ska alltid en telefon. Nice. Hej, Google Fixer! Tjena! Måste vi inte sponsra det här då? Det börjar bli must! Ah. Från räddad frukt! Du måste bara bobla upp en sån! What?
Den här frukten. Save the frukt. Ska vi gå och den här frukten hade kunnat dött på marken. Men Ica kom på det. Vi räddar de här stackars små frukterna. Det är såna här jävla idioter som... Södernissar. Hashtag save the frukt. Vad fan är det? Den är jutten. Den är ju inte rutten alltså. Räddad frukt låter ju godare än rutten i alla fall. Micke kan ju inte läsa, annars säkert inte läsa. Nu tar vi hand om den frukt som är god att äta men av olika anledningar inte kan säljas i den butik. För att de är fula, eller för att de har sjukdomar. Så därför trycker vi ner dem. Vi sorterar bort det som har blivit dåligt och förlänger hållbarheten på den fina frukten. Det är äpplen som har maskar i sig som de ska mala ner. Ja, men då tar ju bort maskarna. Nej, de drar ju med maskar. Nej, för då kan inte södernissarna äta. Har du märkt någon skillnad på mina skor eller? Har du nya skor? Nej. Nej, han har limmat dem. Har du limmat då? Ja då! Fan vad smart med det. Är det bra gjort då? Nej, ja, det är lite, det börjar kläppa. Nej! Vet du hur mycket jag slet för det där eller? Vet du, jag kände det. Fitta ont det gjorde. Fan, det är snöbollmelon. Kolla, jävla fruktmongo hade sönder mina skor. Fruktmongo. Var det buntan? När han limmade. Jag limmade och första grejen gör det totalt. Och rycker upp då. Rycker upp det. Vad vi har dåligt lim då haft då? Ja men du är en jävla nubb. Han går inte och förstör andra skor. Ska jag också gå ner till mina skor? Slita sönder dem. Får bara köra. Exakt. Du vill inte ha jackan i bilen alltså. Vad har du köpt mycket? Twixglass. Med cappuccino smak. Vad man smakar? I nötter. Men... det är inte alls. Det är Twix. Så David var inne på Ica. Hittade de här i lösviktsgodisen. Trodde det var så här godisspray eller någonting. Så han köpte en hel påse. Sen visade sig att det inte var godisspray. Utan vad var det David? Nej, det var nappflaskan. Det var nappflaskan med sockervatten. Mickes bakruta. Nu har de krig med dem istället. De har väl hela bilarna nu? Nej. Här, ta den. Fibbar vi. Det går inte an. Ser Malin några skitiga följare? Åh, 960 från honom. Sitta brickor som på. Mm. Micke, du kom på fronten. Jag tycker vi sullar upp den i fläkten. Men du gör det, ta cash. Det kommer ner. Hällde upp flaskor i fläkten. Hällde upp flaskor i fläkten. Funkar alltså spolvätska tror jag. Ja. Testa. Fan vad bra. Jag är glad i på. Dyr spolvätska va? Ja. Hur är det? 40 kronor liter. Den är från Italien. Det är en precis... Vänta, vem säger jag? Det handlar om 44 kronor. Ja. Nu ska vi se hur långt vi kan skjuta med den här. Dampa, dampa, dampa. Åh! Åh, ännu längre! Men hörru, nej! Skjut på mig! Skjut på Andrén! Åh, den här! Nej, det är klara, det är klara. Alltså, inte på min bil. Den är full. Va? Ja, det var en stopp. Han behöver inte någon längre. Nej, ja. Du har vätska kvar i den. Ja, det får vi se. Nej, ta den bort. Ta den helt. Ta den helt. Köp för sånt där för 500 spänn och sprutar ut allting. 500 spänn. Ska vi se om det klarar testet där? Nej, jag vet inte. Kommer du hålla? Jag skulle inte göra så om jag var du, Kribba. Nej, jag låter det. Det är som att det är så att hänger och kör pull-ups. Man hyr ju en sån här atlet. Jaha. Vet du det? Gymnast. Kommer ju kullerbyttor och grejer på den här. Varje nybyggnad. Ja, då var jag hemma för idag då. Det hände inte så jävla mycket idag. Vi drog ett Ica Maxi Strög och sen lite BK-konferens som vanligt. Men hoppas ni gillade videon ändå, så ses vi igen imorgon som vanligt. Love is in the world.